Hello Pepton Antonio, och idag är det onsdag den 20 maj. Och ja, jag är fortfarande lite besviken efter gårdagens händelser. Ja, man kan inte vara långsint. Eller, man kan vara långsint. Men vad för gott gör det? Nej, inget gott alls. Så ja, idag har jag bara fått lära mig att gå vidare med livet. Och jobba på som vanligt på jobbet. Det var lugnt. Och sen efter det så kom jag hem, chillade lite, ställde lite, åkte och handlade mat. Och jag gjorde korv med bröd. Jättesvårt. Nej, men min käre man var sugen på korv med bröd, så jag har ingenting emot det heller. Jag älskar wienerkorv. Eller ska alla typer av korvar? I alla fall, skitsamma. Ja, det är ganska seg kväll. Men jag ser fram emot imorgon. Lite såhär teamaktiviteter med jobbet och sådär. Så det ska bli kul. Annars så har jag ingenting speciellt för mig just nu. Eller för resten av kvällen. Jag tittade precis klart på sista avsnittet av Lillehammer. Och jag trodde det skulle vara flera avsnitt, men ja, blev lite ledsen över det. Finns inte så mycket mer att göra. Kanske klaga till någon TV-station eller någonting, så jag fortsätter. Men det var en jävligt bra serie, så vad fan ska jag titta på nu? Jag blir typ ledsen. Ja, well. Man hittar någonting nytt. Så, ja, det är väl det jag ska typ hitta på. Eller ha för mig, för jag ska kalla den hitta ni ser det titta på. Yay! Så, ja, vi ses imorgon helt enkelt. Bye! Bye!